Hallå gänget och välkomna till idag. Jag är övertaggad. Alltså idag ska vi göra någonting så himla roligt som jag ändå så här gör då, lite då och då. Och det är att vi ska åka tillbaka till min hemstad. Vi ska till Saltsjöbaden som ligger ute i Nacka. Och jag ska berätta massa roliga gamla saker för er. Förhoppningsvis visar er massa saker. Eller jag ska visa er massa saker. Så det här skulle bli jättekul och kanske lite sentimentalt. Det här är ju liksom ett ställe som jag kanske kan tänka mig att bo i sen. Första anhalten, och den första anhalten är väl egentligen typ den viktigaste för mig, för det är här jag har spenderat mest tid någonsin. Och det är såklart mitt gamla hus, som jag har sagt till er förut att det här vill jag gärna köpa tillbaka någon gång om jag skulle ha de pengarna. Men det hade ju varit underbart. Det kanske är lite knäppt också, men jag skulle gärna vilja flytta tillbaka till mitt gamla hus där jag är uppvuxen. Undrar om Jakob är lika sugen, vi får helt enkelt fråga. Och de som bor här nu, de har ju varit så snälla så att vi får gå in och ta en riktig ordentlig kik på hur det ser ut nu. Inne i det där lilla rummet där uppe, eller där fönstret, där bodde jag i över 20 år. Eller var det 19 år i alla fall. Så att, tänk, den här lilla vägen har jag gått hundratals, tusentals, miljontals gånger. Alltså mitt rum var ju som sagt där, och så var ju Theos rum, gud det blir tvärtom när jag pekar nu. Theos rum var där. Och när jag var liten då så var jag en sån här typisk lilla syster, och han var en typisk storebror liksom. Så att när jag kom hem ibland så låste han ut mig, och så satt han och hans kompisar i fönstren, och så sköt de såna soft air guns på mig och mina kompisar. Han tyckte nog att det var lite roligare än vad jag var, men jag tyckte ändå att det var ganska kul liksom. Nu får man sätta på stup med när man är lilla syster. Det bästa med det här huset, det var utan tvekan, kan jag bli väldigt andfådd, att det hade skötomt. Alltså det här var ju sommar var helt magiskt, och även på vintern. Vi spelade liksom ishockey här nere när det var is, och så seglade vi på sommaren när det var vatten. Det roligaste då med Salti som jag älskar, det är ju att typ alla känner alla som bor här. Så att jag känner ju de som har flyttat in i huset nu. Och så här, mina föräldrar har ju också bott här när de var små. Och min farfar bodde ju här också. Så att det är så här, once you move here you never go back, känns det som. Alltså typ jag hade samma gympalärare som pappa hade när han var liten. Eller pappa hade hans pappa. Så förstår ni, till och med yrkena går i arv. Det är ju helt sjukt. Här har jag verkligen spenderat många timmar och chillat. Alltså jag vet när vi byggde den här bryggan, pappa var så envis med att ha kvar den där flaggstången, eller ha kvar, att bygga den. Och alla var så, varför ska du ha en flaggstång på bryggan? Men det var liksom hans stolthet här. Jag och Theo, vi hade en riktigt sjuk grej, väldigt miljövanlig vattenleksak också. Vi hade alltså en cykel utan motor som man hoppade på, som gick på vattnet, som man kunde åka på. Alltså det hette trampofoil. Jag tror att jag har en bild, så får jag lägga in den här nu. För att den här trampofoilen var helt otrolig. Det är väldigt, väldigt bra grej. Nästa anhalt, eftersom att jag tänker först är man ju hemma, sen går man till skolan. Så är vi nu alltså i min gamla skola. Och här gick jag från 7:an tills jag tog studenten. Så det är så här, alltså det jag tycker har varit så mysigt med hela den här uppväxten som jag har haft. Det är att jag verkligen har haft samma kompisar typ sen jag gick på dagis. Dagis hette det då, så jag får säga dagis i den här vloggen, tänker jag. Nej men det är så mysigt liksom, det är därför tror jag också att vi fortfarande är så himla tajta, hela vårt kompisgäng. För vi har varit med om allting tillsammans. Alltså jag, Lin, Julia, Lollo och Märta och Iris har ju varit bästisar sen vi var 7 år gamla typ. Det är helt sjukt, alltså hur många har varit det liksom? I am one of those melodramatic fools, neurotic to the bone, no doubt about it. Jag filmar det här. Vi håller på att göra en liten film om vad jag växte upp. Så jag gick också här. Så kul ju. Vad gör ni då? Vi har klass. Vilken klass går ni? Femman! Jäklar. Men gud vad roligt. Skolan började typ igår eller? Nej,
Men då är det fortfarande kul. Ja. Men gud, okej, okej, vi ska fortsätta filma. Ja, hej då, kul att träffa. Sometimes my mind plays tricks on me. It all keeps setting up. I think I'm breaking up. Am I just paranoid? Am I just trying? Okej, det här var väldigt sjukt. Alltså ni vet, när man sitter hela tiden och jobbar framför kameran så tänker man liksom inte på hur många det är faktiskt som tittar. Det här var ju det sjukaste jag varit med om hela mitt liv. Men jag känner också att jag har fått väldigt mycket energi. Så sjukt. Så där var det inte när jag gick här för 10 år sedan. Men här i alla fall har vi trappan. Den här trappan tog alltså studenten på. Alltså studenten är fortfarande typ den bästa dagen i hela mitt liv. Alltså jag kommer aldrig glömma den. Det är den och förlossningen, det var också så skönt. Bra grejer, men jag vet så fan, jag vet att det ska slut. Att få fira studenten med sina bästa kompisar, alltså du vet, som man har känt hela livet på det här sättet, det var verkligen magiskt. Då är vi nästan vid, vad blir det, tredje anhalten. Och nu är vi alltså nere vid Saltsjöbaden. Det som, jag vet inte, de kallar det för det. Men här i alla fall hade jag mitt allra första sommarjobb. Och så här, sommarjobb eller jobb överhuvudtaget för mig har alltid varit väldigt viktigt. För jag har alltid tyckt att det är så här stimulerande och roligt. Jag älskar helt enkelt att jobba och det har jag gjort typ sedan jag var 12. Alltså när jag hade mitt första jobb. Så att, nu kanske ni blir lite peppade till att skaffa er ett första jobb om ni inte har gjort det. Ni får gärna gissa just nu här nere vilket var mitt första sommarjobb. Snart är vi där. Okej, för alla er som gissade rätt. Eller för er som inte gjorde det. Tyvärr så är mitt gamla jobb stängt just nu. Det var ju en liten downer så det blir ingen glass. Men här. Här sålde jag korv och glass hela somrarna. Alltså det som är kul med det här då, det är att min storbror hade det här sommarjobbet först. Och sen liksom bytte vi så jag tog över. Och så kom alla kompisarna hit med båt. Och så köpte de glass och så satt vi liksom och chillade. Samtidigt som jag sålde punschrussin glass. Det är så sjukt för man tänker ju innan att ingen köper punschrussin. Men alltså när jag jobbade här så insåg jag att alla äldre än typ 50 äter punschrussin glass. Då har vi 2 stycken anhalter kvar. Och jag skulle kunna våga påstå att det är de 2 viktigaste vi har kvar. Först är det då mitt lunchställe där jag åt väldigt mycket mat när jag var liten. Så jag tänker att vi ska ringa och beställa på en gång. Och det här lunchstället då, de har svarat på samma sätt i typ 15 år så länge jag kan minnas. De svarar, Nigling Pizza Grill. Och sen så när man har beställt så säger de, ta 10 minuter. Tyvärr så jag åt ju alltid kebab där förut. Men nu äter jag ju inte kött. Men för alla er som äter kött så kan jag säga att åk hit och ät kebabben. För att den här såsen på det här stället är den bästa såsen. Hej hej, jag skulle vilja beställa en margarita, tack. Ta 10 minuter, okej, bra bra, hej. Då är vi här och allting typ ser ut som vanligt. Vi har beställt en margarita. Är den klar till och med? Är den kebabsås? Alltså, fortfarande samma skämt med 5 kronor. Tappa en hundring. Ja. Här är världens bästa pizzeria. Alltså, alla som gillar kebabsås. Här har ni den bästa kebabsåsen i Sverige. Han har något hemligt recept som vi måste reda på. Skulle jag kunna få lite kebabsås till den här? Det här är ju bästa kebabsåsen i Stockholm, eller i Sverige. Håller ni med? Men alltså, hur gott. Det som är grejen med den här pizzan då, det är att ibland är man ju sugen på en sån tunn, krispig italiensk, men ibland så är det här det enda man vill ha. Så det här stoppet är alltså på Skogskyrkogården och här ligger min farfar sen 2 år tillbaka. Nej, vad är det? Jo, men någonting sånt. Och varje gång jag åker ut hit så försöker jag att besöka farfars grav och lägga en fin liten blomma. Och jag tycker att solrosor är väldigt fint och jag blir väldigt glad av dem. Så då tänker jag att han ska få lite glädje uppe i himlen.
Det blir något speciellt när man kommer så här till kyrkogården och kommer till farfars gravsten och tänker att han liksom ligger här nere. Det blir så himla, det blir så starkt på något sätt. Och farfar ligger här, han ligger inte själv och inte med farmor, utan han ligger med sin andra fru, som är alltså min bästa kompis mormor, vilket är helt sjukt. Det är Lollo som är gudmor till Arnold, hennes mormor. Och min farfar var alltså gifta gud. Kommer lite tårar. Men det känns bara som att man kommer så nära när man är här. Och så får de en liten blomma. Så tänker jag att det man kan göra är att bara berätta någonting man har gjort senaste tiden. Bara sitta vid graven en stund. Den är väldigt stor, men den är väl fint. Among the fields of Bali. Sen när jag är här så brukar jag besöka en grav till, och det är alltså min, det är min bästa kompis lillebror som fick lämna alldeles för tidigt. Men han ligger här på den finaste platsen på hela kyrkogården. Så jag tänkte att han också ska få en liten solbuss idag. Anton gick bort 2007 när han var 16 och vi var 17. Och det är bara så jäkla orättvist, som man fattar fortfarande inte att det är sant. Okej allihopa, jag hoppas att ni tyckte om videon. Det blev lite för mycket där efter stoppet ute på 20-gården. Men jag hoppas att ni tyckte att det här var en bra video. Puss och kram.